Hallå på er! Mitt namn är Ali Al-Zarghani. Jag är 22 år gammal och jag kandiderar till positionen som studiesocialt ansvarig för Linnékåren i Växjö. Jag fullföljer mina studier till sommaren. En kandidat i sociologi kommer jag ta med mig härifrån. Men jag kommer också ta med mig en hel del andra saker erfarenhetsmässigt när det kommer till ideellt arbete, när det kommer till hur man engagerar sig som student. Jag har ju gjort en hel del, skulle jag vilja säga i alla fall. Engagerat mig i föreningsliv, i nationer, i pubbar, nollningar, allt vad det innebär. Och därför skulle jag vilja säga att jag vet hur det funkar. Med det sagt så skulle jag ändå vilja säga att just nu så ser inte campus ut så som det brukar göra. Och vi har ju en svår tid framför oss. Förhoppningsvis när samhället faktiskt börjar släppa och vi kan börja öppna upp på nytt liksom, då måste vi tänka på en hel del saker. Och en av de punkterna som jag faktiskt vill arbeta med är just det. Hur gör man när vi ska öppna upp campus igen? För att jag tror att om allt öppnar upp på en gång så kommer det nog medföra vissa risker. Jag tror vi måste kunna öppna upp sakta men säkert. Kunna erhålla ett visst lugn och på något sätt ta ett steg för steg och inte liksom stressa fram någonting mer än vad vi behöver. Många av de styrelser som sitter just nu vet inte hur campus ser ut utanför pandemin. Och det är lite det som jag tänker att jag är till för. Jag vet hur det funkar. Jag vet hur campusliv, studentliv och styrelser ska funka utanför pandemin så att säga. Men jag vet också hur föreningar har funkat under pandemin, då jag själv har suttit i en styrelse när pandemin slog till. Vi måste kunna prägla ett visst lugn hos alla föreningar. Vi måste kunna lära upp alla styrelser som är på plats just nu och som kommer komma för att kunna se till så att campus faktiskt kan röra sig framåt på ett bra sätt utan att det blir någon form av svårigheter eller otydligheter kring hur man gör. Det är en av de punkterna som jag faktiskt vill jobba med en hel del. Sen så vill jag också arbeta med att stärka banden mellan medlemmar och styrelser. Ibland så har jag sett att det sker stundtals att styrelser tenderar att medvetet eller omedvetet, troligtvis omedvetet, exkludera medlemmar mer än vad man behöver, mer än vad man vill. Och det funkar inte i längden. Man kan inte driva en förening som endast centrerar sig kring en styrelse eller ett utskott, utan man måste inkludera medlemmarna eftersom att det är de som är grundstommen i det hela. Utan medlemmar är man ingenting. Och man ska dessutom inte heller behöva axla ett ansvar i en styrelse för att ha kul, för att njuta av sin tid som student. Du ska kunna ha lika kul som medlem som det är att vara i en styrelse. Och det tycker inte jag det är så mycket begärt egentligen. Så det är någonting som jag vill jobba väldigt mycket med framöver också såklart. Och sen är det väldigt viktigt för mig att säga och för er att veta att jag har ingen avsikt att vara en chef. Jag vill inte liksom styra och ställa. Jag vill leda. Jag vill vara en stabil ledare. För jag vet att jag har varit det och jag kan vara det. Och det är det jag vill vara. Jag vill vara en stabil ledare och bidra med ett lugn, en grundstomme som kan stötta och stödja föreningar när det behövs. Men sen så vill inte jag lägga mig i vad föreningar gör, vad verksamheterna gör. Ni ska få göra vad ni vill egentligen. Och jag ska egentligen bara finnas där när ni behöver hjälp med det. Det är det som jag vill göra. Och det tankesättet vill jag prägla hos alla föreningar. Sen önskar jag också att vi måste börja inkludera de internationella studenterna. Linnéuniversitetet i sig är ju väldigt internationellt och många internationella studenter kommer ju hit. Och de kommer ju till just LNU, ett av Sveriges roligaste campus ska jag tycka i alla fall. Om inte det roligaste. Därför tycker jag att vi måste bli bättre på att inkludera dem till vår gemenskap. Och inte lägga fokus vid de eventuella kulturkrockarna som kan ske. Lägg istället fokus på vad vi kan knyta an med dem och skapa en gemenskap med dem. Stödja varandra, ha kul med varandra. Det önskar jag. Och sen såklart så önskar jag också att
i och med pandemin och i och med det läget som vi är i just nu så kommer vi också behöva en viss förändring framåt. Vi måste ju ha en utveckling för alla medlemmar. Och för det så tror jag inte att man kan riktigt utveckla en förening utifrån föreningen i sig. Utan man måste nästan lyssna på sina medlemmar, veta vad de vill och sen utveckla föreningen utefter det. För utvecklar man föreningen utan medlemmarnas åsikter, utan att ha lyssnat på vad de vill, så kan det medföra vissa risker, som till exempel att medlemmar lämnar eller att engagemanget inte är lika högt som man önskar att det varit. Därför så vill jag prägla ett tankesätt som sätter medlemmarna i fokus. Sätt medlemmarna först och lyssna på dem och sen utveckla föreningen utefter vad de vill. Inte vad styrelserna eller vad föreningen i sig vill. Det önskar jag. Jag önskar också arbeta med kommunikation. Jag önskar arbeta på ett sätt som kan innebära en viss stabilitet. Att det inte ska vara en stress. Det ska inte vara frågor och funderingar på saker och ting. Man ska veta det. Man ska veta hur det funkar. Och ingen som kommer in i en styrelse, ingen som arbetar ideellt behöver nödvändigtvis veta hur man gör. Och poängen med det är ju att man ska ju lära sig det när man kommer in. För det fick jag göra. Och det tankesättet vill jag fortsätta med och utveckla ännu mer. Jag vill kunna göra det lätt för nya styrelsemedlemmar att lära sig hur det funkar, vad man ska göra för varje position. Så det kan man väl säga som mina 3 viktigaste punkter. Stabilitet, kommunikation och inkludering. Det vill jag arbeta med. Och det är väl ungefär det. Jag tror jag tackar för mig där. Tack så mycket.